Hur bör man tänka ekonomiskt som lantbrukare respektive villägare när man funderar på att skaffa solceller? Ja, den ena delen är att man behöver fundera först och främst på, kommer jag ha råd med den här utgiften? För det är alltid en utgift. Och kommer det överskottet och den mängden energi jag producerar att bekosta den utgiften jag har? Eller är det en utgift jag behöver klara med tanke på de kommande ökade ränteläget som vi har just nu? Å andra sidan så har ju samtidigt energipriserna stigit så pass mycket att det nog finns en ekonomi. Men som sagt, man ska dubbelkolla ekonomin och stresstesta sig själv lite. Har jag råd med det här? För vem lönar det sig egentligen att skaffa solceller? Som det ser ut nu så lönar det sig faktiskt för alla, både privatperson och företagare, att göra den här omställningen. För företagare finns det ju en dubbelvinst, för då hjälper du faktiskt till att bidra till samhället genom att du minskar din produktion som troligtvis är lite mer än en enskild villägare och kan ta ett socialt ansvar. Så för företagare finns det två vinster. Den ena är att jag minskar mina energiutgifter genom att jag producerar själv och den andra är att jag tar ett socialt ansvar. Den privata villägaren har ju visserligen ett socialt ansvar, men framförallt kommer jag minska mina energikostnader. Vilket är positivt som det ser ut just nu med de ökade kostnaderna. Det finns ju tre vinster också, för du kan ju ha en elbil där hemma på gården. En privat elbil då, som gör att du får en extra vinning i att du har solceller. Det går ju att koppla på någonting där som faktiskt laddar elbilen också.